Ja, Jenny Rissveds OS-guld. Trodde du det i morse när du gick upp? Nej, jag trodde nog inte så mycket den här morgonen. Nej, jag har inte tänkt så mycket på medaljer och resultat och sådär. Jag försökte bara hitta en känsla där jag har kul och kan njuta av hela situationen. Så det är en dröm att bara vara här. Ha kommit till OS. Så jag har inte tänkt så mycket på resultat faktiskt. Hur känns det nu? Det känns jättebra. Jättekul, verkligen. Jag fattar nog inte riktigt vad det är som har hänt riktigt. Det kommer lite så här då och då. Så kommer jag på att det är sjukt coolt. Men jag tror att det kommer nog ikapp. Du, det var inte helt odramatiskt lopp. Det hände någonting med din kedja där, kan du berätta? Ja, precis. Jag gjorde ett litet misstag. Du måste ha lite känsla liksom i när du växlar och hur du växlar, var tramporna, vart du har tryckt på pedalerna när du växlar och sådär. Och det hade jag inte. Jag var stressad, mycket folk runt omkring. Det var början av racet så att alla vill fram och liksom, det är tajt. Och så bara växlade jag 4 knäpp på ett parti där jag har som mest tryck på pedalerna. Det är så brant upp förkörning liksom. Och då bara låste sig hela kedjan och bakväxeln. Så vi kan hoppa av och lägga tillbaka kedjan och styra upp det där. Och, ja, då kände jag lite sådär hopplöst. Men sen tänkte jag att det är ett långt race så jag har tid på mig att göra något bra. Så att jag försökte bara ta det lugnt. Du, vår programledare Patrik Ekvall, han har skrivit på Instagram tidigare idag att han ska köpa en mountainbike om du tog guld. Vad här är vi nu? Hur tror du att, vad har du för tips till honom om man ska börja hålla på med mountainbike? Jag tycker först och främst att det är kul att han ska köra mountainbike för att cykelsporten växer och mountainbike blir större och större, så det är jättekul. Jag tycker att han ska ut och köra på fina stigar. Vi har så himla fin terräng i Sverige och mycket skog och liksom jättebra möjligheter, så att ut och köra och ha kul och bromsa inte för mycket, för då faktum är att när det går lite fortare så är det lättare att hålla koll på cykeln över stock och sten. Så att våga släppa på bromsarna och ha kul. Tror du att han skulle klara det bra? Ja, jag tror på honom. Du träffade kungen också efter att du hade fått medalj. Hur var det? Jo, men det var trevligt. Vi har träffats förut nämligen. Kungen och drottningen var i residenset i Falun 2 år sedan. Och då blev jag inbjuden på middag där tillsammans med landshövdingen och några andra profiler från Dalarna. Så jag, ja, det var kul att träffa dem igen och kul att se att de är så engagerade. Kungen berättade att de hade suttit på läktaren hela racet med kikare, så att full koll hela tiden, så det var kul att höra. Du, även kungen hade ju en medalj, kunde man se på bild. Vet du vad det var för någon? Nej, jag vet inte vart han fick den ifrån, men det stod Gold in Rio Today eller något sånt där. Jag vet inte vart den kom ifrån. Han stulit den. Vad säger du? Han stulit den någonstans. Ja, stackars den som han tog den ifrån. Du, i våras så hade inte Sverige tillräckligt många rankingpoäng för att komma till oss. Var du orolig då för att det inte skulle bli någonting? Ja, det var jag. Det har varit en väldigt hektisk år med mycket resande fram och tillbaka just för att samla ihop de här poängen. Vi inom mountainbike så kvalar du som nation och har inte nationen tillräckligt med poäng, så då får du ingen plats till OS helt enkelt. Det spelar ingen roll vad jag gör som individuell atlet egentligen, utan då är det som det är liksom. Och lite i den situationen satt vi i våras, så att vi har varit ute ett gäng. Jag, Alexander Engen och Åsa Erlandsson har varit ute och tävlat världen över just för att samla poäng. Så att, det var inte helt klart i början av säsongen, så att det var ju bara en sjuk lättnad att vi ens kunde komma hit. Och sista frågan då, hur ska du fira nu ikväll? Ikväll ska jag käka lite middag med mitt team som jag har haft med mig här och min bror som är på plats. Och sen gå och lägga mig och sova, tror jag. Grattis igen. Tack så mycket.